Är det Elsina då? Det är inte tillåtna fortfarande. Ni räknar inte tillåtna fortfarande. Så har vi 11 där. Beräkna integralen av 6x upp till 2dx mellan 1 till 2 algebraiskt då. Så har vi, om vi tar 6x upp till 2 plus 1 där. Det blir därmed 2 plus 1 mellan 1 till 2. Så om vi förenklar så har vi 6 dividerat med 3 är 2. X upp till 3 mellan 1 och 2. Då har vi, vi börjar med det övre. Så har vi 2 multiplicerat 2 upp till 3. Så tar jag med 2 multiplicerat med 1 upp till 3. Så har vi 16. Så tar jag med 2. Så har vi 14.